Den handlar om relationer. Har ni haft en relation? Tveksamt. Jag har haft, tycker fan. Har ni sett Tomten i far till alla barnen? Det är såna relationer jag tänker på. För många herrens år sedan när jag blott var 27, jag friade till en änka som på så sätt blev min fru. Och änkans vuxna dotter som var under skön och grann bekärt i min far, och de blev gifta med varann. Då blev min far min svärson, hör och häpna kära du. Och min dotter blev min mamma, ty hon var min pappas fru. Och snart så blev förhållandet komplexare ändå, när frugan blev gravid och jag blev fader till en son. Då blev det så att gossen min blev svåger till min far, och faktiskt även farbror till mig själv så ung han var. Och då han var min farbror var han likadeles bror till frugans dotter som var gift med far var min mor. Och min pappas fru en pojke födde fram och jag mitt fån. Jag blev den gossens morfar ty han var min dotters son. Min fru är alltså mamma till min moder, så hör på. Fast hon är min hustru, hon min mormor lika så. Och om frugan är min mormor, ja det är barnbarn till min tjej. Och när jag tänker på det vill jag gå och skjuta mig, eller gå och dränka mig i första bästa älv. För som make till min hustru är jag morfar till mig själv. Ja. Tack så mycket. Ska vi köra en...